Han är expert på låt som Leif. Alltså lyssna på det här, det är fan sjukt. Ja, det är Andersson. Ja, hej, tjena. Du, jag såg att du hade en blocket annons där. Okej, vilken är tavlan? Ja, den ena. Frågan är om hur långt den har gått. Alltså, jag har ju många annonser. Vilken är det på? Ja, det måste ju vara bilen där. Bilen? Ja, vi har inga bilar, vet du. Ja, herregud, jag måste ha ringt till. Vad har du för annonser? Ja, vi har ju kontorsmöbler, så det är långt ifrån bilar. Ja.